Mission vi behöver göra är att vara chilla själv och King. Vi ska snappa med kizzar. Det är självklart. Tindrar lite lätt. Det gör man ju alltid, det tillar ju för Ja, fan. det till. När måste du gå och lägga dig, Bob? Oh jävlar! What the fuck var det där? Det var fett weird. Vad fan tjänar han på det där alltså? Griffar sönder dig. Ja, han griffar sönder mig alltså, jävla tönt. Yo Link boy min fucking bär. Charlie till Linkerboy. Vi känner kommer din Charlie liksom ut. Du Ja, måste det göra där är Charlie för fan vad mycket den hade använt. Ja, det är fan sant. Inget för skolan på onsdag vilket gör mig ytterst deprimerad. Ja, jag förstår det min bror där. Ja, jag började i torsdag. Torsdag. Nice play. Jag ska bli en pulsgrenade. Ska jag bli en pulsgrenade? Ja. Fan vad nice. Fan också lite hopp han har. Jag ska gå min väg. Den har ingen gått. Den är bara min. Visst är du inte så skånsk där längre? Är jag inte det? Kan du prata skånska? Nej, jag tänker inte göra det på stream nu, alltså. Åh fy fan. Alltså, vi skippar den. Hur låter det när jag gör det? Det låter skånska, va? Ja, ja. Du ska ju göra. Ja, nej, vi ska. Var det Whip som höll på att försöka döda mig? Var det? Var det ja, Whip? Jag vet inte. Fortsätt. Han fortsätt. Nej, här. Ja, det är klart jag lever. Oh my god, det var det. Det är självklart. Jag ska bli en rapstar. Jag ska bli en rapstar. Så är jag. Alltså vi fan vi längtar till solotur det. Det kommer bli så fucking kul. Solo ser typ rolig ut. Ska vi vinna eller? Ja. Ja, jag kommer lätt vinna. Det är ju nice att snacka med honom när man kör solo. Han blir så jävla. Jag måste skjuta ner den här nuben. Oh my god, vad lite skott jag har. Där han med metall. Han suger. Oh my god. Är de seriösa? Trash talk han. Oh my god, Whip. Helt rätt alltså. Min fucking bäha. Så då, Whip skrev. För vi gör vad vi gör, vi gör sin tomkade. Suger de sig. För vi gör vad vi gör, bryr oss inte om vi är sjuka. Let's go. Let's go. Jag vill få något golf. Shit alltså, vänta, nu måste jag fokusera. VB, jag ska muta nu, VB. Shit, det var fel jävla håll. Aha.
jävlar ja. Fy fan vad det var bra. Yo, YouTube, vad händer min fucking broder? Woo!